Så där ja, då var vi igång på riktigt och därför ger vi oss tillbaka till studion på Hotell Sio där vi träffar ingen mindre än mellostjärnan Klara Klingenström som ska framföra låten Behöver inte dig idag. Varsågod Klara, ge hjärnet! Jag behöver inte dig idag. Behöver inte dig idag. Hej Klara! Hej! Härligt att ha med dig här i Kul i juli. Ja, men jättekul att vara här. Och du har ju varit artist länge, skrivit låtar, varit med i radio och i tv i olika sammanhang. Men för oss, och säkert faktiskt för den stora massan gissar vi, så slog du igenom med dunder och brak i årets Melodifestival med låten Behöver inte dig idag, som vi hörde innan. Berätta, hur var det att kliva in i det sammanhanget? Ja, så först så var jag väldigt nervös. Eller först så blev jag jätteglad att jag kom med i Mello. Och sen så när jag gick upp på första repet, då kände jag liksom okej, men det är kul att jag har kommit med, men sen ska man göra det också. Så att jag var liksom jättenervös. Men sen så släppte det mer och mer. Var var du när du fick reda på beskedet? Var befann du dig? Jag var hemma och sen så ringde min manager mig och så sa han att kan du gissa vad det är för något som är? Wow. Ja. Men den här låten, Behöver inte dig idag, den har du skrivit tillsammans med Bobby Ljunggren och David Lindgren Zacharias. Mm. Hur kom den till och vad handlar den om? Vi tre träffades hemma hos Bobby och de hade någon demo som de spelade upp för mig. Och sen så satt vi bara och snackade om alla möjliga saker och kom på just frasen Behöver inte dig idag. Och sen så tog jag med det hem till Gotland och jag var ju en period i livet där jag mådde verkligen jättedåligt. Och som det har varit när jag skriver låtar så kan det vara att det är tyst väldigt länge och sen så bara går jag rakt in till pianot och så kommer texten. Mm. Och så var det med den här. Mm. Sen har vi ju coronan och vi gissar att den har satt käppar i hjulet även för dig. Bromsat upp karriären kanske lite, men hur ser du på hösten om vi tittar framåt? Mm. Kan man förhoppningsvis få se dig på någon scen framöver? Ja, det kan man få göra. Jag kommer ha en turné i höst. Wow. Så får man ju bara hålla tummarna på att det släpper det här nu. Det känns ju som det, att det kommer göra det. Vi ser fram emot turnén. Det gör vi verkligen. Jag med. Men Gotland, Klara. Denna underbara ö, jag har varit där en gång men det är länge sedan. Vad har den miljön och din uppväxt som öbo, hur har det påverkat ditt låtskrivande och artisteri? Jag har tänkt mycket på det där själv, men jag tror att eftersom jag är uppvuxen i ett hus verkligen på landet på Gotland och knappt några grannar och sådär, så har man kunnat sjungit fritt utan att någon har hört mig. Min familj håller på med musik också, alla skriver musik och sådär, så att det har varit väldigt kreativt. Sen så har det ju blivit att jag skriver alla texter, jag kommer hem till Gotland och skriver och jag tror att det är någon form av lugn som kommer när jag är där. Ja. Ja, och med naturen och med allt liksom. Mm. Och snart Klara, så ska du hjälpa oss att avsluta det här programmet med en låt som heter Sommarminnen. Mm.